Hej. Herregud. Jag vet inte om ni har sett att jag har en jävla massa ärmarmar. Jag tänkte inte säga dem nu heller, för jag skäms över dem. Det var otroligt mycket. Konstigt nog. Jag kollar faktiskt på skärmen nu. Och nu kollar jag kanske kameran. Så att det är ganska sent ut. Som att jag kollar på honom och bort. Men jag kollar på skärmen. Och så för dålig kvalitet, men jag har bara min mobiltelefon just nu som jag filmar. Visst. Men jag har faktiskt pratat lite om lite saker inte som hänt. Som jag inte sett på min andra YouTube-kanaler. Så pratar jag om att jag hade på ett psyksjukhus. Jag var borta ett dygn. Typ från kvällen till typ dagen på typ. Så hos en kompis. När det är polisen kom och hämtade mig. Jag var livrädd en gång för jag sa att polis innan och så. Men det var chill, det var så bra. Men då satte vi i polisbilen och åka hem. Sitta med ett möte med min sos. Polis, det är fint sånt. Skoj, eller då mest. Åka hem, ge Thomas telefonen, typ mamma telefonen. Åka till psyksjukhus såklart. För det är inte en vecka tror jag. Men det var ju så att jag var borta ett dygn. Jag var så kompis och sov där för att jag satt hemma vid typ 11 tror jag. Jag var nere vid typ vid Veneto från typ kvart i 10 eller typ. Jag bara, jag hinner inte. Så att jag var hos en kompis och sa jag honom. Där. Kompis. Sen honom. Han sa och för så hos honom. Eller han sa, men kommer med så hos mig då. Jag tänkte också, nej det kan jag inte göra. Det är som inte att göra det. Men hans kompis, eller våran kompis. L. Då är inte hans namn, men L. Så ja, men det är så honom ska också göra. Ska jag inte göra så eller så finns ju där ifall det när jag får göra någonting. Och ja, han gjorde saker. Men jag sa väl till mamma eller Reskin eller en till mamma, Thomas, L, Axel, Alfred, Adam eller så. Eller så någon mina kompisar då. Men L då så såg soffan. Han sa sig till ifall en gör din dag. Jag bara, jag lovar att jag säga till. Det var inte. Jag sa aldrig att jag var inte någonting. Jag sa aldrig inte stan efter liksom. Men ja. Och sen så var jag borta igen efter skolan med en kompis i Nässjö. Hade fest. Vi drack. Vi hade väldigt trevligt faktiskt. I alla fall. Jag såg honom i soffan. Jag såg med J i soffan och även F. J hade lite skoj med det. Jag sa det i sängen. Och J bara F. Alltså han heter ju inte ens F var inte så. Stefan var henne. Jag och J hade lite skoj. Och det är så. Det är ju lite bra. Och Rickard ses hos mig jag var hos honom. Rickard gör så här. Så det var en som sa till mig och sen såg det så för mig Johannes. Vad ska jag göra? Det är så intressant som han i vad heter det? Sängen han översett fast. Nej tack.
Då säger jag att någon som är typ såhär 25 kanske. Ja, i halv mig i då. Men Archie skulle inte vara med så han över 30. Han var jätteställning som jag gillat honom på sättet att ha en bra kompis typ, som tror på mig, men inte än det. Men efter det i alla fall så var det behandlat för mig. Först var det Sörby akut som jag höll på så var det förlängt så. Så om ni kommer vara 3 veckor, bla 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 bla. Jag bara, det blir bra, 3 veckor. Det var typ 2 månader typ. Alltså 2 månader. Men jag fick inte det halvt typ ja. Alltså till Alma då, eller att ändå bor Almestrand i Göteborg. Det var mycket information på det. Men där bodde jag i ett halvt år ungefär, ett halvt år, något sånt där. Så den 24 november, tror jag. Nej. 25 november. Förra året. Tills en vecka tillbaka bodde jag där. Vad fan har jag på elementet? Jag är i min lägenhet just nu så att... Ja just det. Det kommer komma en flyttblock. Det kommer jag faktiskt göra. Så jag ska försöka göra en bra flyttblock. Vad fan är det här? Jag har en cola i det så. Känns det som också. Ja, det kommer komma en flyttblock som sagt. Och sen ska jag försöka se för mig lyssna när jag ska så här, vad heter det, ta in texten när vi står på Fireteams på armen då. Så hon har så filma det. Jag måste fråga min kompis om du kan filma eller ifall det är okej att filma där inne. Det vet jag aldrig. Det märker man. Sen har jag en ny pojkvän. Jag vet inte om samma säkerhet. Jag vet inte, jag tror inte det. Skitsamma. Jag är över honom. Det var inte så jättebra. Han är liksom de 2 armband som betyder mest för mig som är Be Yourself och Love Yourself. De betyder nog oerhört mycket för mig. De tog han sönder nya. Ja. Så jag var lite sur på alltså. Väldigt sur. Men that's life. Sen men jag skulle lyssna på alla serier. Jag ser på dem, det får jag inte göra. Och sen så är det ju Everyday Choice för cancer. Och för cancer så är det mycket för din farmor dog i cancer. I fucking magcancer. Sen så bioself för att man ska vara sig själv. Det är det viktigaste för att man måste vara sig själv. Så enkelt är det som vara dig själv som låt andra påverka ditt beteende eller dig som ska vara sig själv. Och ja, man ska älska sig själv som det är svårt, jag vet. Tro mig, jag vet. Jag hatar faktiskt mig själv. Men jag har just det även för att det betyder mycket. Man ska vara sig själv. Man ska älska sig själv. Man ska liksom strunta i vad alla säger. Det är liksom, man ska det. Det är svårt, jag vet. Tro mig. I know. Min näsa känns så mycket. Alltså, ja. Men jag vet inte, jag har hört att det här mycket hat och mobbning i för många år egentligen.
Detta kan vänner och familj. Hade inte jag haft Hanna Edman, bara att säga Hanna i alla fall, så hade jag inte som varit här idag. Hade jag inte haft Edith, Rebecka eller Hanna återigen då, och haft det tjejen vi hade och den pojkvän jag hade då, så hade jag inte varit här idag liksom. Det hade alltså, jag hade fått behandlingshem, jag hade så vuxet och så vuxet behandlingshem. Hej. Ja. Jag har vänner och familj som jag älskar något enormt mycket och vill tacka dem, men inte så kan tacka dem nog för gjort för det. Det har gjort mig, betyder något så sjukt mycket för mig. Det är så viktigt för allt mycket för dig, bla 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 bla, ja. Men alltså den här kärleken till min familj har jag aldrig som jag gjorde. Eller, nej, det har inte. Jag har nästan aldrig förstått vad har hjälpt mig. Jag har gjort. Jag älskar mitt för det här som typ 0212. Så. Åh. Och sen min bror. Storbror då. Och så har jag ju nu när jag är äldre då. Liksom alltid. Vad som min sida. Jag är så stor syster. Jag sitter också att. Och så kan det vara jobbigt och så, men alltså. Men ändå som alltid. Där. Om pappa så vi behöver prata med. Det är skolan imorgon, jag borde sova. Jag kan inte sova. Nej, varför? För jag har tagit en avslagning igår, alltså det är jättemycket liksom. Men det är läskigt att jag är klar, men så. Det är inte nu liksom. Jag borde aldrig inte typ på etik aldrig. Sådana här varje halvväg. Ja. Men nej, vi hörs i en annan video. Det här var som snackat vad som möjligt. Det var inte som det började skriva in i beslutet. Men ja. Vi hörs i en annan video. Kan vi inte gilla, kommentera och prenumerera, så hörs vi i nästa video. Hejdå!